Klumpen bara växte och växte i magen. Korridoren kändes oändligt lång och jag ville bara vända och åka hem. Nu var jag framme vid dörren. Jag suckade. Jag gick ner till ett hörn där min kompis satt. Vi hälsade. Coachen kommer in. Tjena gubbar! Idag ska vi spela match! Ja! En skön lättnad kom inom mig. Jag ser hur coachen kommer fram till mig. Ja. Jag har hört att du är riktigt snabb och teknisk, så idag får du spela höger mitt fält. Okej, jag ska göra mitt bästa. Ja, lycka till! Jag känner mig fortfarande spänd när jag kliver ut på planen. När jag fick bollen körde jag bara mitt eget spel. Tänkte bara som att det var min sista träning i livet. Efter träningen kände jag att det gick bra. Men jag hoppas på att det går bättre imorgon. Idag ska du få spela forward. Ja, jag ska göra mitt bästa för att få en plats i laget. Ja, bra. Jag var inte helt nöjd med att spela forward, men man måste väl göra det. Spela när man vill så kommer du säkert in. Idag var absolut sista chansen att komma in i laget. Jag gick ut på planen och gav allt. Jag var extremt taggad och tog min position på mittfältet. I slutet av matchen så fick jag bollen på kanten. Och gick in i banan och sköt i krysset. En otrolig lättnad kom inom mig. Jag var gladast av alla och undrade om min insats räckte till. När jag och pappa satt och väntade på bussen så sa han att Brommapojkarna skulle ringa senare i veckan och meddela om jag kom in eller inte. Men nu fokuserar jag bara på turneringen med mitt lag jag tillhör där just nu. Hur gick det? Jo, det gick bra. Jag gjorde 7 poäng. 5 mål och 2 assist. Vi kom 3 i turneringen. Jag undrar vad Tumma ska göra till bästa mål för nästa säsong. Vad menar du med det? Jag tänkte genast på min kompis som var med på tryouten och undrar om han kom med i laget. Var det Peter som kom med i laget eller? Pappa bara skakade på huvudet och vände sig om. Det är du! De ringde mig samma dag som vi åkte från tryouten. Jag blev helt tyst. Jag bara fick ett stort leende på läpparna.